Jaha, då var det dags för nummer 14. Och det är Farnham Street. Kepan är idag lite liten, man skickar ju bara en storlek. Amerikanerna, eller kanadensarna kanske har mindre huvud. Vi ska idag, lite kortare, för detta är ett rätt knökigt avsnitt med mycket, mycket name dropping på redan de gamla grekerna och så vidare. Så att det är Epikureus cyniker, alltså inte att du är cynisk, utan hette så. Och stoicismen. Och det är väl där vi plockar upp någonting igen och går tillbaka till mindfulness och hela det göttiga att det finns ett tema i det här. Vi är ju inte de första, vi sitter nu i det här coronakaoset och tycker att herregud, nu kommer det ett stort skifte här, och det gör det ju. Men det är ju, det här har ju hänt många, många gånger förr. Världen. Till exempel när de gick från Aristoteles värld där det var i Aten, så var det demokrati, det var liksom enhetligt styr. Kvinnor hade det förjävligt med så lång tid annars också. Men för männen så var det ju en gyllene ålder. Sen, ja. Och de hade då samma religion, samma kultur, och det var lite skyddad verkstad. Men liksom, och sen kom då fältherren Alexander och slog sönder allt det där, och han bildade ju ett enormt imperium, vilket gjorde att det som då hette domicide, inte homicide för det är mord, men det hör ju samman faktiskt. Domicide betyder då destruction of home, det vill säga att ditt hem förstörs. Och det är inte bara hemmet i sån här bemärkelse, utan där du känner dig hemma. Och det här, jag vet inte ens om det finns en svensk förklaring av det, men domicide, jag kände att det klickar till väldigt, därför att det är mycket av det som har hänt senaste århundradena i Sverige till exempel, att kyrkan har helt tappat sin makt, vi har större urbanisering och det finns en enorm splittring via åsikter och annat på social media, att alla ska vara så unika röster som möjligt och sådär, vilket gör att det är svårt att hitta sin identitet och sitt hem i samhället idag, tycker jag i alla fall. Det kanske är ett ålderstecken, men jävligt sunt ålderstecken i så fall. Och sen då när man börjar mixa kultur och religioner, då heter det synkretism. Och det har vi ju hållit på med ända sedan den tiden, tusentals år. Så det är helt naturligt idag. Och sen går han tillbaka till någon som heter Paul Tillich, som har skrivit böcker och sådär, och han pratar om hellenisterna som pratar, och Epikureus då, som säger att nu måste skilja mellan rädsla, som ofta är från ett observerbart hot. Det kommer alltid det där konstiga exemplet, sabeltandad tiger. Sen när var vi rädda för det? Utan det kan ju vara något annat, en bil. Nej, men respektive ångest, då är det mer ett hot mot dig, men på ett subtilare sätt, men du upplever lika mycket att det river i dig, och att ångesten med suddig oklar, alltså orsaksbild, det är den som gör det oss sömlösa och kör ihop vår värld, för att världen blir mer och mer komplex, så du kan inte se mycket så här klar orsak och verkan. Och där går man tillbaks till Kinevin, och det tar vi ett annat avsnitt, men det är för att du går från en väldigt tydlig förklaringsbild av världen över till att den är komplicerad, det finns fortfarande orsak och verkan, över till komplex, att du kan inte längre se orsak och verkan mellan saker och ända ner till kaos. Som nu när en pandemi utbryter, så är det, du rör dig hela tiden bara mellan kaoset och komplexitet. Det pratar inte om här, men, och sen kommer det kanske ett vaccin, och då är man över i att det är komplicerat. Och sen blir det vara igen. Ja, och det vi ska då hela tiden fokusera på vad som skapar mening för oss, och filosofisk vänskap är det de tryckte på här redan de gamla grekerna. Och det är ju därför vi samlas online och ser det mer fysiskt också. Vi behöver varandra jättemycket. Stoicisterna
Det som man säger, det finns ju stoicismporr. Att det skrivs bok efter bok efter bok, men man kan väl läsa någonting av Ryan Holiday och sen läs faktiskt meditationer av, en av kungarna. Det står helt still, jag är trött idag. Det är ju söndag, jag har lämnat barnen. Så kommer man långt. Ja, och sen är det andra att de går ner. Men viktigaste läxan här tror jag nog att stoicismen är grunden till psykoterapin idag. Att du kan distansera dig till problemen och se dem själv och ta, som vi har pratat om tidigare, att ta en tredje persons, eller andra blir det ju, persons perspektiv på det. Vad skulle, om jag var en vän till mig, vad skulle jag råda mig att göra? Så det har jag pratat om innan. Och att stoicismen kan hjälpa, och ja, att vi behöver varandra och att stoicismen kan hjälpa oss. Så det är lite upp och ner. Så. Men jag ska inte tjata mer om det, utan det här var då Epikures, cyniker och stoicismen.